Ska vi göra så här? Ska vi fuska lite grann? Får inte fuska. Så, nu är jag tillbaka. Jag är platt! Vad roligt det är så vi på kartan. Men du ska ändå ner i allt den här skiten. Nu ska du in... Man ritar på kartan. Topp som du kollar på kartan. Ja. Eller spring med Jessica. Jag ska springa med henne till Sorus and Brace. Men jag är platt. Ner, tops. Jag vågar inte gå ner. Gå ner. Nej, jag vill vara platt för alltid. Eller bara behöver. Jessica, var ska du då? Men så högt upp är det inte. Nära backen. Ja, precis. Nej, inte nej. Det är så här frustrationsljud. Jag kan få det här med att det låter som en tonåring. När jag pratar med gillen, nu ska jag bara använda Batman-rösten. Batman-rösten. Batman. Går du före kisskatten? Jag är på väg. Kisse, jag kan det där pusslet. Du har gjort det 50 000 gånger och aldrig gjort något annat jävla pussel. Ha. Precis hur du har det. Ska vi... Ge det... Oh! Vad gör du? Alla, är du kvar här? Varför är jag alldeles fladdrig? Okej. Okay. Fladdrig. Vad gör du? Jag ska skriva. Take my condition. Det var en vegetarian! Hörda den! Men jag har inte de pengarna! Nej, jag fick ändå det där också! Nej, jag fick inte! Jag kommer att reviva dig! Nej! Var fan ligger du någonstans då? Det här är för sig! Vad säger du? Det är fan löjligt. Jag får väl hoppa upp för pusslet. Nej, det går inte. Alltså, va? Det är helt omöjligt. Hur fan lyckas man landa på den där och dö? Jag vet inte. Jag är mitt i alltihop här, så får snurra på ett ställe. Yes! Man blir mästare. Alltså, man blir häst då. Blir man häst? Man blir häst. Ja. Då tänker jag aldrig mer hoppa. Hoppas då. Du kommer bli en häst och sen kommer jag bli korv. Nej. Dog du helt? Ah, hästar finns. Kan du hitta dig själv? Nej. Men om inte hästar finns, hur blir man? Nej! Bara försvinner. Ah. Ta det lugnt. Ta det försiktigt igen, Lusanna. Väldigt försiktigt. Yes.